Ett. Två. Kör. De är iväg invändigt. Ett Blues Brother utmanas utvändigt. Två Infinite Mass. Vi har som tredje snabbast ur tilläggsvolten New Light Cougar. Hårdkörningen i böjen. Blues Brother tar emot Infinite Mass där framme. Vi har längre ner som tredje New Light Cougar följs för sin del av tre Young Mistress. Vi har invändigt också med nummer 6 Russell Square. De har inte bestämt sig där framme. Florhedberg, vi kommer upp till 500 meter. Blues Brother Infinite Mass öppnar halvvarvet på 13,1. Fortfarande hård körning nu med två varv till mål. Infinite Mass tar över kommandot. Då får Oscar ge sig med Blues Brother. Lucka till tredje hästen New Light Cougar 5. Där har vi tre Young Mistress. Första häst i andra spår. En bit ner dock är nummer 4 Bang Boomerang. Vi har invändigt också Russell Square nummer 6. Där följer också 8 Eagle in Disguise. Galopp för ledande Infinite Mass. Vi har där också i längre ner Global Above All. 1000 meter, 13,2. Ny ledare nu med 1500 meter till mål, Blues Brother. Vi har där New Light Cougar som andra, Young Mistress som tredje. Invändigt följer 6 Russell Square, utvändigt 4 Bang Boomerang, 8 Eagle in Disguise. Där följer 7 Secret Celebration. Galopp igen i kön Infinite Mass. Där finns också 7 Secret Celebration, den har vi nämnt, 9 Global Above All. När vi nu har dem upp till en passering 1500 meter, leder gör Blues Brother, kommer upp till 1500-ringen där på tiden 1.14,5. Då ska vi snurra ut på slutrundan med Blues Brother främst, New Light Cougar i ryggen, utvändigt Bang Boomerang, där följer Eagle in Disguise, där finns också Secret Celebration, 9 Global Above All. Vi går nu strax ut på den sista bortre långsidan. Blues Brother främst, Bang Boomerang, New Light Cougar, Young Mistress, Eagle in Disguise. Då påbörjar Global Above All ett avancemang ifrån kön. Avvaktar det gör 7 Secret Celebration. 2000 meter kommer vi upp till där på 14,7. När vi nu ska in i slutsvängen, Blues Brother Bang Boomerang letar space där bakom. Det gör New Light Cougar, Young Mistress också instängt i det tredje paret. Letar sig ut nu i rygg i tredje spår. Fram där invändigt kommer då Russell Square. Vi har dem nu med dryga 300 meter till mål. Blues Brother, Global Above All, Young Mistress i vida spår. Vi har mellanhästar Bang Boomerang. Från ryggledaren vill New Light Cougar har fritt. Blues Brother, Young Mistress kommer snabbt här ute i banan. New Light Cougar får fritt invändigt också. Young Mistress kopplar ett säkert grepp. New Light Cougar provar. Vi har in mot mål. 3 Young Mistress för 5,1. 14,2 segertid. Ja, det blev nästan en repris ifrån Östersunds V75-tävlingar i våras för Young Mistress och Niklas Hammarström här idag. Ja, vad tänkte du, varvet kvar? Det var ju ganska tätt runt omkring det. Ja, men det var ju så pass få hästar med i fältet så att luckan kändes som att den kanske skulle komma, och hade den inte kommit så då hade de ju gått med krafter i mål istället. Hur känns det att åka så där fort på ett upplopp? Det måste kännas skönt. Ja, det är såklart. Det är den bästa känslan som finns när du sitter bakom en häst, när du känner att du har väldigt mycket kvar att åka med. Säker på att hinna fram? Ja, men det kändes rätt så bra. Jag hade ju sparat i tussarna väldigt länge och jag hade kanske inte behövt rycka dem heller. Men man ville alltid vinna, så att jag tog det säkra för det osäkra. En dubbel, sitter fint? Ja, absolut. Hur ser vardagen ut för dig nu? Jag jobbar hos Svante Båt på Stora Alby och kommer väl dra igång en egen rörelse någon gång under nästa år. Så att jag jobbar på och kör så mycket lopp jag kan och sen kör vi igång själv. Låter spännande, det blir säkert uppskattat. Stort grattis till den här kvällen. Tack så jättemycket.